vi Eole, här har vi Pontavainen. Och jag har precis gasat iväg här så vi ska se hur det ser ut. Snabbt ut. Kanske att han skulle sträcka ner innehållet lite, men det är mest kosmetiskt. Ta lite på innehållet för att se. Ja, jämna till lite mindre bruk mitt i där vid rutan och där, men det påverkar nog inte farten särskilt mycket. Bra ut, jobbar båten helt plan, neutralt roder, bra balans. Ja, kolla här kommer axeln.